Girl Power om ni är här för första gången. Välkomna, vi är en collab-kanal med fem tjejer som laddar upp videos varje veckodag. Och jag står för tisdagar. På lördag så är det Eurovision och jag är så taggad. Eller det där var faktiskt en lugn. I vanliga fall är jag taggad, men i år är jag inte lika taggad för att jag inte kommer ha några vänner här att kolla på Eurovision med. Så jag har inte varit så här jätteinvesterad i Eurovision som jag ibland brukar vara. Eller jag brukar inte vara så jätteinvesterad, men jag brukar i alla fall ha bättre koll. Det enda jag vet nu är att är typ låten som vi har som kommer med. Och sen så tror jag också att det är Ukraina. Jag är inte helt säker. Men därför så tänkte jag göra ett test online på Eurovisionworld.com. Där jag kan testa mina kunskaper i årets Eurovision och se hur bra jag kommer göra från mig, trots att jag typ inte vet någonting. Så utan att förlänga det hela så kör vi igång. Och det här quizet heter Eurovision Quiz Eurovision 2017. Och det är 18 frågor. Oj. Alltså jag känner på mig nu att det här kommer gå skitdåligt. Jag har ingen koll, ingenting att gå på. Men kommer representera Italien. Så det är två killnamn, två tjejnamn. Och vet ni, kolla, det står ju Francesco och Francesca. Bara för att det står så här två alternativ samma namn så tror jag att det kommer vara någon av dem. Så jag kör på Francesco. Vad är namnet på arenan i år? Oj. Alltså, hur ska man kunna det här? Jag gissar på Kiev Arena. Vem kommer representera Rumänien? Men herregud. Har ni tänkt på, kolla, alla killar ser typ likadana ut. Jag vet inte, de här ser ut att ha mycket energi och vara glada. Vi tar dem. Vad är slogan för i år? We are one har redan varit. Och come together har redan varit. Jag tror att det kommer att celebrate diversity. För jag för mig att we are one och come together har varit. Building bridges är jag inte säker på. Så jag kommer gissa på celebrate diversity. Så jag hoppas det. Så det är en person som... Aha! Så det är en Eurovision... vad heter det? Inte en medlem, en person som ska vara med i Eurovision eller skulle, som är bannad för att liksom komma in i landet Ukraina. Vart kommer den från? Jag skulle gissa på Ryssland eftersom Ukraina-Ryssland-konflikten. Vi tar det. Oj, vad drama. Vem kan rösta i den stora finalen? Jag hade först tänkt typ att det är alla länder i Europa plus Australien. Men EBU, det kanske har något med Eurovision. För vissa länder i Eurovision, de blir så här bannade eller någonting för att de inte... För man måste ju betala väldigt mycket för att vara med i Eurovision eller någonting. Och då kanske det kallas EBU-medlemskap. Och så tänker jag, om att man inte har betalat det så kanske man inte får rösta i Eurovision. Så jag kommer gissa på alla länder med ett aktivt EBU-medlemskap. Vem är det här? Jag undrar om de försöker typ lura en. Men såhär, bara för att han ser mörk ut, att han kommer vara från typ Cypern eller Portugal. Men att han egentligen är från typ Norge eller Australien. Jag kommer gissa Isaiah från Australien. Jag vet inte varför, han har så lite beach vibe med sitt hår. Vilken sångtitel är inte från Eurovision 2017? Oh, det måste ju vara If I Were Sorry, för det var den som... Vad heter han? Inte Fabian. Ja, men som svenska bidraget hade förra året. If I Were Sorry. Yes. Där är jag ganska säker på att göra det. Vilken mening om Eurovision 2017 är sann? Ryssland och Vitryssland tävlar mot varandra i semifinalen 1. Slovenien, Albanien och Rumänien är de enda Balkanländerna som är med. Estland, Lettland och Litauen är alla med. Tjeckien, Turkiet och San Marino är alla representerade av kvinnliga sångare. Åh, hur ska jag veta? Jag tror inte Estland, Lettland och Litauen är alla med. Eller det skulle kunna vara chockgrej för de är alltid så dåligt ifrån. Eller i alla fall Litauen. Och det säger jag inte bara för att min ex är från Litauen. Vet ni vad? Jag vill att det ska vara sant. Så jag kommer rösta på att Tjeckien, Turkiet och San Marino är representerade av kvinnliga sångare. Hur många länder är redan kvalificerade för grand den stora finalen? Och då antar jag att det innan, alltså... Eller det finns ju alltid vissa länder som alltid är med eller någonting. Jag gissar på 5. Inget att gå på. Vem kommer representera Belgien? Alma! Jag vet inte om hon som sjunger Chasing Highs. Om hon skulle vara med, det skulle vara grymt. Jag tror inte det är Alma.
Koitum. Det låter som ett nederländskt namn, så jag säger nej. Jag kommer gissa på något av de här franska namnen. Och jag säger Blanche. Vilka är det här? Jag gissar på att det är The Host, alltså de som kommer leda Eurovision. Eurovision Song Contest kommer vara i Ukraina för den gången. Jag tänker mig att det kanske är första. Eller så kanske de hostade länge sedan. Jag gissar på andra. Bara för att vara lite kaxig. Vilken mening om Eurovision 2017 är falsk? Portugal är med. Jag tror att det är sant bara för att Portugal var ett alternativ i en annan fråga. Maxpoäng som ett land kan få från ett annat land är 24. För det är väl 12 brukar det vara. Varför skulle det vara så mycket? Nej, jag tror inte det. Lindita representerar Armenien. San Marino sänder en duo till Kiev. Jag gissar på San Marino sänder en duo. Vem av de här fyra sjunger Space? Ja, om de sjunger om alltså rymden Space, så kanske någon av de här två. Ifall de sjunger om alltså att få utrymme Space, så kanske de här, för de står för nära varandra. Eller de här kanske sjunger bara att vi behöver mer utrymme från varandra. När kommer de nationella, alltså jurysarna, rösta det här året? Oj, kvällen före alla liveshower. Under liveshowen, direkt efter varje land har uppträtt. Under liveshowen, efter alla länder har uppträtt. Det finns inga jurys i år. Oj, ingen aning. Vanliga fall brukar vi vara under liveshowen efter alla länder har uppträtt. Så jag kommer gissa på det. Men jag har känslan att de har ändrat på det någonting. Vem är det här? Tänka sig att det vet jag. Det är ju Sveriges bidrag. Robin Bengtsson. Alltså det tycker jag ändå var kul för att de avslutar liksom en svensk fråga. Och jag hade faktiskt 10 rätt svar av 18. Det var inte så dåligt tycker jag. Men där ser man, trots att jag inte haft så bra koll på Eurovision i år så hade jag ändå ganska bra koll ändå. Nej men det är kul att se de åren man ligger lite på latsidan att man ändå inte är en total idiot när det kommer till Eurovision. Men sen så kan man ju också tänka, är Eurovision någonting man vill vara bra på? Och mina kompisar i Storbritannien hade nog sagt nej. Men svensken i mig säger ja. Så jag är nöjd. Men det var alla frågor för idag. Hade ni rätt? Jag hoppas att ni också tog, alltså svarade på frågorna med mig. Och ifall ni fick bättre resultat än mig. Eller bara vill säga vilka resultat ni fick. Så skriv ner i kommentarsektionen. Det vore jättekul att veta. Nu är jag faktiskt lite mer intresserad av lördag nu när man har fått liksom lite smakprov på vilka som kommer uppträda. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Gjorde ni det, ge den gärna en tumme upp. Kommentera gärna någonting kul där nere. Vem ni ser fram emot att se. Eller ja, det kan vara vad som helst. Och tills nästa tisdag då. Så hörs vi igen. Och förmodligen, nej inte förmodligen vill jag säga, men förhoppningsvis så ses vi igen efter att Sverige har vunnit Eurovision. Okej, ta hand om er. Puss puss.